Hej! Mikael här igen. Eh, jag tänkte fortsätta prata lite om det som jag kallar programmera i databasen och nu tänkte jag gå vidare och prata om triggers och vad det är för spännande saker. På min agenda. Trigger. Och för att vi ska kunna köra det då så förutsätter det att du har lite koll på kanske hur, hur lagrade procedurer fungerar. Lite där. För, jag har pratat om lagrade procedurer tidigare nämligen. Och då pratade jag lite om konceptet programmera i databaser och hur det funkade. Och då pratade vi också om compound statements. Och eh, hur det innebar då. Och just compound statements är också någonting som vi kan exekvera med våra triggers. Så det är bra om du har koll på det. Eh, men jag tänkte mestadels fokusera på våra triggers då. Triggers i databasen är händelser som kan ske när en tabell, rader i en tabell, eh, uppdateras på ett eller annat sätt. Och eh, vi kan koppla till de här händelserna då när, när en tabell uppdateras. Så kan vi koppla kod som ska exekveras kopplat till dessa händelser. Och... Eh, i den här koden så kan vi då, vi kan göra, ja, vad vi vill egentligen, men till exempel göra vissa kontroller, stämma av värden, uppdatera någon annan tabell för att någonting annat har hänt. Vi kan till och med avbryta uppdateringen av något säkerhetsskäl eller så här. Så triggers handlar lite om att införa någon automatik i databasen. Saker händer när jag gör en insert kanske som får, triggar, någonting annat att hända. Triggers kan då ske på saker som görs på en tabell och det kan trigga på en insert, en update eller en delete. Så när jag lägger till en trigger på en tabell så säger jag om den här triggen ska lyssna på insert, update eller delete. Triggers sker också på tabellen där vi kan säga då att om vi tänker en insert eller en update delete så har ju den ett läge innan den har hänt och efter den har hänt. Det är två olika lägen för tabellen. Så om vi ska göra en insert in i en tabell så då har vi gjort hela, förberett hela vår insertsats. Den är redo. Och då är det innan insertsatsen görs. eller den är utförd. Så det är två olika tillfällen och vi kan då sätta den här triggern på antingen before eller after själva eventet. och då, då får man Vilket man gör, det beror helt enkelt på vad det är för typ av trigger som man vill ha, vad triggern ska utföra någonting. Vad den ska göra för någonting liksom så det funkar logiskt. Det är det mest logiskt att göra det innan eller efter? Mm. Då bestämmer man det. I den här triggen som exekveras så, så den koden vi där kan skapa då har den tillgång till den nya raden och den gamla raden. Så om man då ska göra en update-sats till exempel så betyder det att innan update-satsen utförs så har vi the old value. Det är den befintliga raden. Då, vi, då, då sparas den i en variabel här som heter old. Det är hela raden. Och så kan vi då ha punkt-id eller punkt-kolumnnamn. Så kan vi komma åt varje liten kolumn i hur den raden ser ut innan uppdateringen görs. Och vi, vi är mitt i uppdateringen här så vi kan då se raden innan och raden efter. Raden innan är old och raden efter är new. Och du kan vi då göra lite logik baserat på de här beroende på vad vi vill. Men det är en bra sak i triggen. Ska vi ta ett exempel på hur vi kan leka med det här då så tar vi ett exempel där vi ska flytta pengar mellan konton. Vi har våran tabell här med två stycken konton. Vi ska försöka flytta mellan dem. I detta fallet så säger vi att vi har byggt en lagrad procedur som gör flytten åt oss. Där vi move money och vi säger från det här kontot till det här kontot och så här mycket pengar ska vi flytta. Så det är en trevlig sak att flytta då. Ja, trevlig sak att ja, göra så. In med i en lagrad procedur. Och vad vi nu vill göra är att skapa en trigger som loggar alla de här eh, händelserna. Vi har en, en händelselogg. Tänk, vi är, vi är en stor bank. Vi vill ha lite koll på när pengar flyttas. Och då vill vi då ha en liten en trigger som hjälper oss att underhålla en ytterligare en tabell då, en händelselag, transaktionslag. Jag skapar en liten tabell för det här syftet då. Sätter någon timestamp på när det här händer. Vad är det som händer? Bara en vanlig sträng. Vilket konto som är inblandat och kanske vilken balans som kontot har och vilket, vilket amount som är ändringen för det här kontot då. Och den här loggningen som jag är ute efter är ju lite då att när jag gör den här updatesatsen så vill jag då insöta into loggen och så vill jag insöta detaljer från updatesatsen helt enkelt. Jag vill logga själva update och det här resultatet så som jag tänker mig att det ska se ut i loggtabellen skulle kunna se ut så här då. Här ser jag att jag har gjort en uppdatering där jag flyttade pengar från konto eh, där med en update och jag flyttade pengar till konto med en update Jag loggar varje updatesats för sig är min lilla tanke här då i loggtabellen. Så om jag ska göra detta med en trigger hur ska jag då göra och hur ska den här triggern se ut? Vilken typ av trigger är det? Då får vi fundera lite på vad vi har för någonting. Vi har en flytta pengar som är två update-satser. Nu vet vi att den här triggern kommer anropas vid varje update. Så den kommer anropas en gång per updatesats. sats mm -hmm. Frågan är om vi vill göra den här before eller after update. Ja, om vi bara vill logga själva transaktionen då räcker det om vi gör after för då är vi inte intresserade av någonting annat. Om vi skulle på något sätt vilja kontrollera flytten att den är tillgänglig, kanske i den här triggen av någon anledning, så kanske vi gör en säkerhetskontroll att man inte får flytta pengar eh, om man inte har dem. Skulle vi kunna göra. Då får vi göra det before update i så fall. Vi kikar. Jag tror jag skapar en trigger här då bara för att logga. Och här har vi koden som skapar min, tri min trigger. Vi ser att vi använder vanlig SQL DDL för att göra det. Det är create, drop eller alter. Det här är ett databasobjekt som sparas precis på samma sätt som alla andra databasobjekt. Jag droppar triggern där uppe bara lite ordning och reda. Sen skapar jag triggern här nere. Och då ger jag den ett namn och sen så säger jag då after update. Och här får jag då bestämma before eller after och sen får jag då bestämma om det ska vara insert, update eller delete. Och nu gör jag en after update trigger i detta fallet. Jag gör den on tabellnamnet och sen gör jag den för varje rad. Så här kan man se om jag hade gjort en update-sats på den här tabellen som innehöll många uppdateringar så kommer den här triggern att exekveras för varje rad som uppdateras då får man tänka sig. Och här har jag då en rätt så enkel trigger för den innehåller bara ett SQL-statement, ett enda statement och i detta fallet är det då en insert-sats som insertar ett Entry in i min kontologg. Och jag säger vilka kolumner som jag ska inserta till och så skickar jag då in värden och då skickar jag in en sträng där bara för att identifiera. Nu var det triggen som loggade. Och här ser vi då att jag leker nu då med new.id, new.balans och jag tar skillnaden mellan new.balans minus old.balans. Och med hjälp så jag har alltså i den här triggern tillgång både till New och Old och jag använder det i detta sammanhanget för att logga in i min loggtabell. Så här kan vi då se hur triggern används. Nu anropar jag min Call Move Money där uppe igen och nu har jag skapat min trigger på den här tabellen. Och direkt efter så gör jag Select stjärna från kontologgen och så ser jag de två senaste entrarna och så ser jag exakt hur de kom in, in i min loggtabell. Så. Så med hjälp av triggers kan vi helt enkelt i detta fallet visade jag bara hur jag kan upprätthålla värden i en annan tabell. Men vad jag vill göra i triggern är ju fullt upp till användaren. Där kan vi göra många smarta saker och inte så smarta också för den delen. Men jag vill bara visa hur triggern funkar helt enkelt. Om det är så att vi vill göra ett, ett större anrop, mer kod i en trigger så kan vi slänga in ett compound statements där. Då lägger vi in en begin och en end och sen lägger vi in ett compound statements på samma sätt som vi gör i en lagrad procedur med alla programmeringskonstruktioner med variabler med SQL-satser både från en, två, tre stycken olika ställen som man kan då slå ihop. Så här kan vi göra komplexa triggers om vi vill. På gott och ont. Du ser också här när jag la in det här compound statementet. Då får jag göra på samma sätt med delimiten som jag gjorde i den lagrade proceduren. Att jag måste ändra delimiten där uppe och så ändrar jag tillbaka här nere för att hela den här Create trigger satsen ska kunna skickas iväg till databasen som ett enda databasobjekt. Att debugga en trigger kan vara lite lurigt men mestadels för att vi inte kan göra en selektsats i en trigger. När vi pratade om lagrade procedurer så sa jag att det var ett bra sätt att debugga den lagrade proceduren genom att göra selektsatser och skriva ut vad som händer i den, man kan följa flödet i dem. Men det kan vi inte göra i triggern här då. Så när vi är i en trigger så kan vi inte selekta för den kan inte returnera någonting eller skriva ut någonting. Så om vi verkligen vill in i en, en trigger och debugga koden när den ligger i en trigger, ja då får vi försöka spara saker istället till en tabell, en debuggtabell eller en loggtabell. Det skulle kunna vara en variant. Ja, eventuellt skulle man också kunna tänka sig kanske att ta hela den här compound statementet och lägga in bara för debugging-försök. Lägga in det kanske faktiskt i en lagrad procedur och exekvera koden där. Så man på något sätt simulerar samma sak som ska hända eh, när triggern lagras. Kanske skulle det också kunna vara ett sätt att utveckla då. Men att debugga en trigger är lite lurigt som vi ser här då. Men eh, en loggtabell är inte så svår att skapa. Det kan man ju skriva till. Det går hyfsat snabbt. En, en trigger kan också då, vi pratade om det, säga att vi inte skulle få flytta saker från ett konto för att kontot kommer ner till noll. Och säga att den lagrade proceduren inte har gjort den kontrollen eller vi litar kanske inte ens på den lagrade proceduren att den gör det. Då kan vi skapa en trigger som kontrollerar åt oss. Och när en då trigger som, som på något sätt vill hindra någonting då måste den returnera på ett felaktigt sätt. Och ett sätt att göra detta då är att signalera ett, ett fel. Så vi skickar en signal ifrån en trigger som ett SQL-state. Vi ger den ett värde. Vi sätter ett felmeddelande. Och då kommer triggern att returnera på ett felaktigt sätt. Vilket gör att hela den här update, pengarflytten inte kommer kunna genomföras. Och hela den transaktionen kommer också att få göra en rollback för det blir felaktigt. Så detta är ett sätt då med en trigger att hindra att saker sker kan också vara ett, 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 ett vettigt sätt att använda triggers kan jag tänka mig. Det här ser det ut om vi skulle sätta på den Triggen. och försöka uppdatera kontot i detta fallet med bara en ny balans. Så kan vi inte göra det för att då signalera Triggen att det blir ett felaktigt sätt då. Eh, Notera Notera med då att vi ser ju inte direkt att det är en trigger som ger det här felet. Utan vi bara ser att det blir ett fel. Och det är en liten lurig sak med triggers. För du kommer Många av er kommer glömma bort att ni hade triggers som låg i databasen och inte gjorde någonting men någon något tillfälle så börjar ni få konstiga felmeddelanden och ni vet inte varför. Då måste ni komma på, Mikael sa att det kanske var en trigger. Just det, det kan det vara. Triggers är luriga på det sättet. Och... För att vi ska komma undan den här lurigheten med triggersna så behöver vi ha lite administrativa saker som vi kan göra. Vi behöver till exempel visa vilka triggers som finns på databasen. Och så fort vi får luddiga fluffiga felmeddelande och vi har börjat jobba med triggers. Gör det, visa triggers, show triggers som finns på en viss databas. Bara för att hjälpa dig med felsökning och undvika så att det verkligen är triggen som ger den felaktiga koden för den ger inte så bra felmeddelande när det är triggern som är problemet helt enkelt. Och när vi väl har hittat våra triggers så kan vi göra på samma sätt som vi kan göra med show create table, show create procedure. Vi kan göra show create trigger som visar oss källkoden som den såg ut när vi skapade triggern bra felsökning. Gå direkt på källan för du kanske tror att du har en viss trigger som ligger och snurrar databasen men du har en helt annan version. Då kan du väldigt lätt och snabbt bara dubbelkolla. Hur ser koden ut som skapade min trigger? Bang. Så... Ja, en, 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 lite då igen. Felsök triggers för det kan vara rätt så vanskligt och det kan lätt ta mycket tid om du glömmer bort att du har dina triggers och de ligger i bakgrunden och gör saker utan att du vet om det. Så glöm inte bort att du har dem. Så fort du har udda fel dubbelkolla om du har triggers på din databas och tabell. Kan det vara de som gör någonting? Droppa alla triggers och försök igen. Har du triggers, du har problem, du inte vet vad det är. Droppa alla triggers så du blir av med den felkällan. Det är ju bara att skapa tillbaka dem igen. Det är ju snabbt och lätt. Och om du behöver gå in i en trigger då för att logga debugga den så kanske du behöver ha, skapa en temporär debuggtabell där du skriver liksom bara strängar till debuggtabellen för att kunna hjälpa dig att se att triggern exekveras och kanske vilka värden den jobbar på helt enkelt. Jag kan se många fördelar med triggers. Det är får saker att hända automatiskt. Det blir mindre kod i eh, databasen skulle det kunna bli för att man använder den här triggerfunktionen som gör att jag kan exekvera annan kod. Eh, Okej, okay, det blir ju mer kod i databasen för jag skriver ju kod i mina triggers. Men jag kanske behöver mindre kod på applikationssidan. Jag kanske behöver mindre kod i mina lagrade procedurer för att jag lägger logiken i triggers istället. De är enkla att lägga till och ta bort och uppdatera. Man kan använda dem, många av dem, får skapa relationer som upprätthåller någon form av konsistens i databasen. De kan hjälpa mig att få min databas att liksom uppdatera tabellerna på rätt sätt oavsett vad. Och de ligger ju där så även när databasen växer så kommer de bara ligga kvar och göra exakt det de gör. Sen finns det ju en hel del nackdelar med triggers med och det är ju att det händer automatiskt och man glömmer bort saker. Det blir magisk osynlig kod i databasen, lite skrämmande. Speciellt när man glömmer bort dem, vilket vi gör då. Svårt och lurigt att felsöka och vi får mer databasspecifik kod. Vi bygger in oss i den specifika databasen. Det var väl det va? Ska vi ta en kort summering? Nu har vi en koll på vad begreppet trigger innebär. Vi kan skapa dem med eller utan compound statement. Och vi skapar dem då kopplade till en tabell och på en händelse på en tabell som är då before insert, update, delete eller after insert, update, delete. Och när vi är i triggen så har vi tillgång till raden innan den ändras och raden efter den har ändrats, Old och new. Och då kan vi ju också bara som en liten sista notan, när man har en kombination av insert och old. Ja, old innehåller ju inte något relevant just i en sån insert-sats. kombinationen av delete och new. Eh, efter en delete så kanske inte new är speciellt relevant heller i det här sammanhanget. Så eh, bara ha koll på det. I en update-sats å andra sidan då, då är både old och new relevanta om man bara tänker sig på liksom, vilken data har man tillgänglig vid de här olika tillfällena. Tänk gränssnitt och API mot databasen och triggers hjälper oss verkligen att, att bygga koden inuti databasen. Intelligensen i databasen, det är databasprogrammeraren som underhåller det och applikationsprogrammeraren får mer ett rent gränssnitt och behöver inte bekymra sig så mycket om själva databasen. Och framförallt, ja definitivt då, så smutsar vi inte ner våran applikationskod med rena SQL-statements eller till och med tabellkonstruktioner eh, som gör att applikationen och databasen är väldigt hårt kopplade. Så här har vi en möjlighet att koppla upp det. Och det var väl framförallt det jag ville prata om. Triggers, introducera det konceptet, visa lite hur det fungerar och de grundläggande sakerna. Sen är det som vanligt, ut och koda loss och lära dig hur du ska använda dem. Testa, göra små exempelprogram och spara undan de exempelprogrammen i dina sql filer Så att du har dem och kan gå tillbaka till dem. Det är jättevärdefullt den typen av kod. Jag tackar för intresset denna gången så syns vi säkert snart igen med något annat litet ämne. Så ha det jättegott tills dess. Hej då med dig!